Hi everyone and welcome to Sångsyttan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. Ja mamma, nu är det en ny vecka och vi pratade om döden förra veckan. Ja. Och vi var lite inne på det där med rädslan att dö. Och specifikt så pratar ju du kanske om din rädsla för att det ska bli jobbigt där med andningen. Och så pratade jag om att det behöver ju inte vara så. Vi har ju ett exempel egentligen som är så starkt. Och det är Niklas död. Ja, och då var det så att han låg ju länge utan att vara riktigt kontaktbar, eller hur? Ja. Och vi var men där. Hur han hade, ja. Men vi vakade över honom och vi var där i omgångar, du och syskon och... Vi var två hela tiden i flera dagar, det var vi. Ja, vi var 2 och 2. Vi läste poesi och vi satt och pratade och vi fanns där hos honom och läste saker som vi visste han hade tyckt om, läste vi högt. Men han var liksom inte riktigt där och hans ögon när de tittade var väldigt dimmiga och grå och grumliga. Man fick inte riktigt någon kontakt. Nej, han var på väg bort, verkligen. Men så ringde telefonen och jag fick reda på att nu är det dags. Nu behöver vi komma dit, så vi kom alla dit, du och alla dina barn. Och vi satt runt hans säng och alla höll på något vis i honom, på hans kropp, i hans hand. Ja. Så vi följde med där och hans andning var ju väldigt stilla och lugn. Det var ju inget... Nej, det är sant. Det var ju inget som kändes jobbigt att vara med på. Överhuvudtaget inte. Nej. Men så händer det helt fantastiska att där mitt i natten, så i det näst sista andetaget som pappa tar, så stänger han först ögonen och sen öppnar han dem igen och då är de inte grå utan de är fullkomligt klarblå. Och sen så reser han sig upp lite, tittar på oss alla i den här ringen och bara ler. Ett stort, nästan saligt leende. Ja, han är med någonting så fantastiskt som han ger uttryck för. Ja, eller han är också med oss. Han är med oss också. Han är inte bara med om någonting, han är med oss. Ja, jag har mest tänkt på att han går in och ser någonting märkligt. Ja, men han tittade ju på oss med en klar blick. Helt plötsligt, från att ha varit grå och grumlig i många, många dagar. Så jag tror att det finns en dubbelhet där. Det var inte bara att han såg någonting hinsides. Men han såg också oss. Ja, jag kanske såg den där blicken hinsides. Men du tyckte ju att du såg blicken på dig. Ja, men han såg ju på oss. Han tittade ju runt oss. Ja, han reste sig upp. Och tittade på oss. Och vände sig lite. Ja, det gjorde han. Ja, det är sant det. Sen så blundade han. Och sen tog han nästa andetag och sen var det slut. Så satt vi där och kände in det här mellanrummet som bara, eller avslutet som bara var där. Och sen så var vi helt... Ja, vad var vi? Vi var saliga, eller? Ja, vi var liksom så glada vad vi varit med om. Tänkte vi, vad är det här? Så vi var alldeles så upprymda. Känslan som jag fick var att jag fick någonting som jag inte hade fått. Alltså, han gav någonting där på slutet som var otroligt starkt. Vi skrattade. Vi nästan sjöng och vi åkte hem och drack champagne. Ja. För att fira honom.
Ja, vad vi hade varit med om och jag upplevde väl att det var att han upplevde någonting på andra sidan, på någonting. Ja, så där har vi olika uppfattningar. Ja, så tänkte jag. Men det var vad det nu var det här, så var det otroligt ljust, glädjefullt och den där klarblå blicken som man nästan aldrig hade sett förut. Det var helt makalöst. Ja, det var så otroligt, så oväntat. Men om du nu har haft den känslan att han såg någonting i insidan som gjorde honom så salig, vad tänker du då om efterlivet? Jag upplevde som att han är med om någonting. Att han går in i någonting som är så otroligt härligt. Han upplever någonting så starkt. Så att det upplevde jag. Så att därför har jag tänkt att någonting fortsätter. Det kan man ju diskutera med många som har olika tankar om det. Men vad tänker du just då om den här saliga ögonblicket då? Då tänker du att han... Jag tänkte att han gick in i en annan värld som han upplevde var så otroligt fint att få göra det. Och vad gör det med tanken på din egen död? Ja, då kan jag undra. Den energi som finns i en människa, den är ju så, och det är ju att vi andas och finns med i världen. Det är ju sådana energier, och energier kan aldrig försvinna. Och därför så tänker jag att energin försvinner med mig. Jag var med min kära moster Gerd. Jag var med på hennes slut. Och jag såg hur någonting rann genom ansiktet och ner genom kroppen. Som rann ur kroppen. Och tänkte jag, är det energin som rinner bort eller vad är det? Mm. Så att visst ska man ha sådana tankar. Jo, för att det finns ju verkligen ingenting kvar sen i den där kroppen. Det är som de här döda tingen som en människa lämnar efter sig. Och så... Ja, för jag tänkte, min mosters dagar följde jag sista veckan. Och då var hon medvetslös länge. Men även livet, när det är slut, är så totalt. Det är skillnad på att vara medvetslös och inte ha något liv. Plötsligt så ser man när livet är borta. Det är ett löv, det är ingenting. Man ser det, man känner det. Mm. Därför så tror jag att någonting lämnar. Ja, och sen vet man ju inte. Vad det gör, det vet jag inte hur det går med det. Men man kan ju se på naturen. Vi är ju natur. Så trädet släpper sina döda löv på hösten. Det kommer nya på våren. Så vad vet vi? Det är någon som gärna svävar i mig att det ska vara en fortsättning. Mm. Men jag går inte in i tanken hur det ska vara och så där, utan jag har det som en allmän känsla. Mm. Men då är det ju fint att ha den här bilden av pappas salighet med sig. Vad sa du? Fint att ha den här bilden av pappas salighet. Den har verkligen följt med. Det var så enande med oss alla. Och det var så, tillsammans hade vi sån upplevelse. Det glömmer vi ju aldrig. Vi kan ju fundera lite på. Vi har fått en fråga av Jan som handlar om skönhet och tröst. Hur är de kopplade till varandra? Det kanske finns någonting av det här, men det skulle vi ju kunna prata om kanske lite skönhet och tröst. Vi skulle kunna prata om det kanske nästa gång. Ja, jag försöker i min tanke se vad jag får ut av skönhet och tröst tillsammans. Vad det är. För mig, i den här tanken på pappas död, så var det
en av de vackraste och skönaste upplevelser jag någonsin har haft. Och den skänkte mig tröst. Ja, på det sättet att du sammanbinder skönhet till tröst. Ja, det var det som Jan frågade efter. Så just nu i förhållande till det här så skapar det mening hos mig. Men vi kan ju fundera lite vidare på det. Det kan vi göra. Okay. Thank you for listening to us and welcome back next week. See you. Bye. Bye.